Gais vann med 2-1 i den här matchen efter att det var 1-1 i den första halvleken. Det var ju hemmalaget som tog ledningen när Johan Ramholm stötte in 1-0 från nära håll. Det var i den 33:e minuten det är Ramholms första mål för Gais. Det skulle ju bli 1-1 innan den första halvleken var över. En snabb Halmstad-kontring där Haksabanovic tittade upp och såg att Alexander Rutveter hade öppet ute till vänster och Tveter skickade in den mellan benen på Vajo. Då var det 1-1 efter den första halvleken. Tveters 13:e mål den här säsongen. Halmstad fortsatte att föra spelet i den andra halvleken. Hade ju ett jätteläge här genom Bengtsson och även Tveter, men där var Tveters chans avvinkad för offside. Och sedan kom då en blixtsnabb Gais-kontring, precis som Halmstad vet ett målet. Det var det Rekshepi som tog sig fram. Och Aljev som lurade bort Halmstad försvaret med sin löpning. Och stötte in 2-1, vilket blir slutresultatet i den här matchen.